Hej Elisabeth och välkommen nu i KI-familjen. Tack för det. Du är nu blivit en fysiska vän jag kör KI till Kammgärare 2021. Ja. Kan du lycka börja med att förklara hur är Elisabeth? Ja, är 22 år, är haunafölk och vanliga, alltså fastnäck vi fotboll och alltså fitness så arbetar som personlig vänjare i snä. Ja. Du var ju vårna sen du känt du för ju den där fitness Simon. Vi tror när vi går. Kan du förklara sen du vad det är du finns vi? Ja, alltså så jag 2018 har jag kappas det som innan för fitness så kan kalla för bikini fitness. Här som man lägger som voice så ut är det så när vänjning framma och där så görs det sen du för ju sen drottar land i snä och Och det är ju ganska gott här till så. Ja. Ja. Du undrar kappingar så. Jo. Så och du faktiskt också nu förbås lägger själv. Du spelar på 6-7 och 20-20 och ta spelat och lägger alla syster. Ja. Kommer hissa runt när som lägger att hjälpa dig här på en här kvar? Helt säkert. 100% ja. Det är alltså till rejsen det som är passion med passion. Så alltså, det tog mig det så gott. Da. Så jag som tror att vi lägger en själv. Alltså nu tar jag stant lika som sitter jag hit med fram men nu har vi isen väldigt lika som alltså banan och show och vet att inte hur så tät är isen jag tar ju mig helst ikväll när jag en mån rockar vi. Ja. Det blir också spännande så att det du börjar i starten om så jag vill önska dig allt det bästa och vi gläder oss på kaffe här 20 Ja, tack så mycket. Tack för det.